Då ska vi förenkla det här. 9, det kan skrivas som 9 endelar. Och då har vi ett bråktal här delat med ett annat bråktal. Och då kan jag skriva det här som 9 endelar multiplicerat med inversen av det här, alltså 28, genom 3x. Och 9 och 3 finns i samma multiplikationstabell. 9 delat med 3, det går 3 gånger. Och 3 delat med 3, det går en gång. Sen har jag 3 gånger 28. Och 3 gånger 28, det blir 80... nu ska vi se. 84 blir det. Och så sen har jag 1 gånger 1 gånger x. Det blir 84 genom x där.